Så idag ser jag utan glasögon. Hej, jag är ute och går i solskenet. Och jag är på väg till en mycket speciell grej som jag ska göra. Och det är inget stort ingrepp, men det betyder jävligt mycket. Och jag är faktiskt ganska nervös. Jag har gjort förberedande tester och allt ska vara lugnt. Men så här, ja, jag kan lika gärna berätta vad det är jag ska göra. Det är nämligen så här. Med Mira, ledande inom glasögonlaser, eller på att säga inom ögonlaser. Yes, så jag ska bli av med de här, är tanken. Ja, så vi går väl in. So, here I am. Drygt en timme efter operationen, eller vad man ska säga, behandlingen är rätt uttryck. Det gick väldigt fort, typ 1 minut per öga eller någonting. Det var lite obehagligt, men eftersom det gick så pass fort så gick det bra. Det var lite tryck över ögat när själva hornhinnan skulle skäras upp. Skäras låter hårt, men det varade bara typ 40 sekunder och själva behandlingen gick på 20-30 sekunder tror jag ungefär. Och sen ja, har fått massa bedövningsdroppar i ögat nu, så att för det svider och är obehagligt, men just nu känner jag ingenting för jag har fått droppar. Men så fort dropparna går ur, de sitter väl i en halvtimme eller någonting kanske, så får jag nya droppar. Och jag ska se, jag ser inte kameran för jag sitter och blundar under tiden. Jag fick ett litet kit med mig hem med Mira vattenflaska. Så fint. Och sen ja, lite pappersarbete, instruktioner om hur man ska behandla ögat. Här är ögonkåpor för att tejpa över ögat i natt när jag ska sova. Och de ska jag tydligen ha på, jag vet inte om det var de 3 första dagarna eller någonting. Sen har jag ju fått med mig då ögondroppar som är, jag vet inte vad det var, mjukgörande eller smörjande eller någonting. Och sen kortison. Och sen då bedövningsdroppar. Så där har vi det då. Jag har ju som sagt tänkt göra den här behandlingen redan när jag fick reda på att jag skulle behöva glasögon för, vad är det nu, 5-6 år sedan. Och sen har jag hört personer som har gjort det som är väldigt nöjda efter att ha gjort den, och jag känner, jag stör mig så mycket på glasögonen. Jag stör mig på att man inte har fullt synfält och man ser bågarna. Och nu senast hade jag väldigt stora glasögon och man måste hålla dem rena, och så fort de blir skitiga så stör det synen. Och ja, det är bökigt. Och sen är jag en sån här fantastisk solglasögon fanatiker, eller vad man ska säga. Jag hade en period när jag samlade på solglasögon. Jag har säkert en 15-20 par för olika tillfällen och stilar, och
Nu senast, de här som jag har på mig kommer från Vazuma, som även mina vanliga glasögon kom från. Eller kom från designare av, och jag älskar deras stil. Glasögonorm-serien är fantastisk. Så big ups till Vazuma Eyewear. Jag ger verkligen cred. Ni sponsrade mig med solglasögon efter att jag hade fått mina vanliga glasögon. Jätteschysst, jättetrevliga snubbar verkligen. Och nu får jag äntligen användning för dem. Nu ska jag lägga mig ner här på soffan och vila i några timmar, lyssna på lite podcasts och bara slappa, för att det är bra att blunda i alla fall de 3 första timmarna här, blev jag tillsagd. Så det ska jag göra. Men vi ses och hörs lite senare. Eller om ett par sekunder. Men då har jag vilat i 3 timmar redan. Så det blir en liten delay. Men det kommer inte ni märka av, så skitsamma. See you later, alligator. Yes, dogs. Då har jag vilat en stund. Och det känns mycket bättre nu. Svidandet är inte lika påtagligt. Men så fort... anledningen till att jag har glasögon är dels för att ögonen är extra ljuskänsliga. Och för att jag ser lite svullen ut runt ögonen. Så det är... Jag vet inte, det ser ut som jag haft en hård natt igår. Eller något. Så det är därför. Och dessutom ser jag jävligt cool ut. Så fort jag reste mig från soffan så kände jag hur lågt blodsockret var. Jag har inte ätit något på länge. Så att det blir faktiskt att gå över till pizzerian och köpa en pizza. Ja, nu har det hunnit bli den 24 maj. Och igår var jag ju på Memira och gjorde en ögonlaserbehandling på mina ögon. Så idag ser jag utan glasögon. Helt fantastiskt. Jag kommer precis hem från en efterkontroll som de gör dagen efter, sen efter 3 veckor, sen efter 3 månader tror jag. Men det såg bra ut. Vänsterögat har inte riktigt hängt med. Men högerögat är bra. Sen är det sådär dagarna eller veckan efter att man ser lite halvdant fortfarande, men och det tar faktiskt, vad stod det? Det tar 3 månader för hjärnan att fatta att jag ser bättre. Nej, men innan hjärnan har liksom vant sig vid den nya synen. Så det är sweet. Ja, jag ska inte snacka så mycket mer. Jag tänkte liksom bara avsluta gårdagens klipp. Så jag säger ha det bra, ta hand om er. Tjing tjing.